hejsan! Välkomna till Baby Bonnesan i Göteborg. Jag representerar Mercotex AB, där vi är distributörer av Novi. Där har vi två killar från Novalla som är representanter från Novi. Och ja, vi har hela den sektionen här med utvalda produkter som jag har mest försäljning på. No problem. I'm all yours. Hejsan, jag heter Anders Tropp, jobbar för Mattel, Fisher Price. Vi står här på barnmässan Baby och Barn i Göteborg och går igenom och visar våra fantastiska produkter inom Fisher Price och framförallt Baby Gear. Nyheter för detta året för konsumenterna som är ute och vill hitta något nytt och spännande för sina barn. Och det är framförallt Fisher Price och den här boken visar en del spännande tips från Fisher Price värld. Och där finns lite bra tips för barn mellan 2 till eller från nyfödda till 2 år. Både på BBG-sidan och vanliga leksaker också. Det har varit otroligt mycket folk här under dessa 3 dagarna. Lite lugnare idag under söndagen, men det verkar som att det blir nytt publikrekord även detta året från konsumentsidan. Mycket barnfamiljer, med barn, blivande mammor och även de som funderar på och skaffa familj framöver som är ute för att se vad som finns att erbjuda till sin barn.